Hej på er! Det är en ny vecka och dags för ännu ett avsnitt av Vegan-TV. Denna vecka så tänkte jag prata lite om hur det är att äta ute som vegan. Att äta på restaurang eller bli hembjuden på middag. För det kan vara lite lurigt att äta i sociala sammanhang när man är vegan, och det märker man ganska fort, skulle jag säga. Jag själv har haft ganska tur med väldigt liberala och nyfikna släktingar och vänner. Och dessutom är många av mina vänner redan veganer, så att jag hade lite fusk när jag blev vegan. Men jag vet hur jobbigt det kan vara, och därför så tänkte jag ge mina allra bästa tips för att vara vegan i sociala sammanhang. Först och främst så kan jag tipsa om att kolla lite efter nationaliteten på restaurangen när ni ska äta på restaurang. Till exempel är asiatiskt en riktig guldgruva när det kommer till veganalternativ. Nästan alla asiatiska restauranger har tofu eller tempeh, som jag har berättat om för er tidigare. Till exempel i sushi finns nästan alltid tofu sushi. Eller thailändska kokosmjölksgrytor med tofu, eller indiska tofugrytor med kokosmjölk. Så himla gott. Eller vietnamesiska vårrullar. Ja, det finns jättemånga alternativ när det kommer till asiatisk mat. Är ni inte stort fan av asiatiskt så kan till exempel turkiskt vara ett alternativ. Där finns till exempel falafel, hummus, bönsallader, oliver, grönsaker. Ja, de brukar ha mycket att välja på för veganer, så det är också ett tips. Annars så är faktiskt mexikanskt ett riktigt bra tips. Det upptäckte jag själv nyss när jag och min roommate var och åt på restaurang. Och hon är glutenintolerant, och det är väldigt svårt att hitta både glutenfri och vegansk mat. Men just mexikanskt är väldigt bra på den fronten eftersom de använder mycket majsmjöl. Så många tortillas och sådana grejer är faktiskt glutenfria också. Och där finns det allt från tortillachips som man kan dippa i guacamole till burritos med black beans och olika salsor och grejer. Så det är också ett hett tips för veganer och vegetarianer för den delen. Hamnar ni på en restaurang som kanske inte har så mycket veganskt, som till exempel amerikanskt eller italienskt brukar vara lite lurigt för de använder så himla mycket ost överallt, så kan det vara en idé att kolla på vilka sidorätter och förrätter som finns. Många gånger så har jag beställt in typ 3-4 stycken förrätter eller sidorätter som huvudrätt helt enkelt. Det blir ofta ungefär lika dyrt och ofta väldigt gott. Då får du lite av varje. Jag har ofta väldigt svårt att bestämma mig för vad jag ska ta på en meny, så att då får man välja lite själv, vilket jag tycker är nice. Sist men inte minst, något som jag tyckte var väldigt jobbigt när jag blev vegan var att vara en jobbig kund. Att behöva prata med kyparen. Men det är faktiskt ett väldigt hett tips att ta ett snack med kyparen när hen kommer fram till bordet. För ofta så finns inte veganalternativen på menyn, men ofta går de att ordna. Och frågar efter det så kommer de vara välvilligt inställda och vilja hjälpa dig. Liksom, de vill ju att kunden ska bli nöjd. Så att då kan du kolla lite vad de har för råvaror. Ofta går det att sätta ihop någonting riktigt gott veganskt. Så allt du behöver göra är att ta ett litet chatt med kyparen, så brukar det gå fint att ordna. Och vill du hellre äta på en vegansk restaurang så tipsar jag om hemsidan happycow.com. Det är en skitbra hemsida där du bara skriver in var du bor, så poppar alla veganska restauranger upp. Och det är oftast mer än vad man tror. Jag blev väldigt förvånad själv när jag gjorde det hemma i Umeå. Jag fick till exempel veta att jag hade ett raw food café bara några kvarter bort från min lägenhet. Så att man vet aldrig vad man hittar. Det är värt att kolla in om man vill hitta lite nya veganska restauranger. Och jag tycker det är väldigt viktigt att gå på de här restaurangerna och tipsa sina polare om dem. För det är en väldigt hård bransch och de har ju mycket smalare målgrupp än andra restauranger, och därför kan det vara väldigt uppskattat med lite hjälp. Till exempel bara det att typ Instagram, när man är där och sprida ordet, kolla om de har en hashtag. Ja, men försök att hitta roliga sätt att hjälpa dem på. Så får vi fler veganska restauranger till slut, vilket alltid är bra.
Ja, och ska du inte äta ute utan du är hembjuden på middag, då så är det väldigt viktigt att vara i tid och berätta tidigt att du är vegan och vad en vegan äter och inte äter, så att det inte blir fel. Till exempel så har jag hamnat på många middagar där det slutar med att jag inte kan äta maten, vilket är sjukt tråkigt både för dig och för världen, och därför så är det sjukt viktigt att vara i tid med att säga att man är vegan och verkligen se till att personen förstår vad du menar med vegan. En annan grej som är lätt hänt för någon som inte är van vid att laga veganskt men ändå kanske vill göra ett veganskt alternativ till dig, är att blanda ihop de sötade sojaprodukterna och de osötade sojaprodukterna. Till exempel så har jag ofta flera gånger blivit serverad vaniljsmakande gratänger eller såser, vilket inte är så kul. Så det kan vara bra att typ slänga in ett tips om det också, att man ska göra skillnad på sötat och osötat när det kommer till sojaprodukter, för annars kan det bli himla fel. En annan bra tips, om du inte vill vara till besvär, det är att ta med en rätt själv. Jag erbjuder dig att laga en rätt till middagen som är vegansk, som alla kan smaka av. Då får även alla som inte är veganer vid middagen också smaka på veganmat, vilket kan vara bra. Men det är ju alltid bra att introducera fler människor för vegansk mat. Till exempel på julbordet brukar jag alltid ta med min veganska julskinka eller min vegansill. Och det brukar alltid bli väldigt uppskattat och folk brukar bli väldigt positivt överraskade över hur likt och gott det är. Så att det är alltid jätteroligt. Och behöver ni recept eller tips så är det bara att mejla eller kommentera, för jag har massor med recept och sånt som jag kan dela med mig av. Så det är faktiskt nästan det viktigaste av allt, att en jättebra sätt att sprida veganismen på. Sist men inte minst så tänkte jag bara säga att jag tycker faktiskt att vid de viktigaste tillfällena, om man känner att de här tipsen inte räcker till, så tycker jag att det är okej att fuska, att ta någonting vegetariskt eller så när det är på restaurangen, eller om det inte går att fixa ett alternativ. För jag tycker att det ska kännas värt att vara vegan, och det ska kännas lätt och det ska kännas rätt. Och känner du att du måste sitta hemma eller att du missar något bra, ett restaurangbesök med dina vänner, eller att det tar mer än vad det ger, så tycker jag att då är det bättre att fuska än att tvinga dig själv att vara vegan så att du till slut kanske ger upp och inte är vegan alls. Utan tänk på att du ska kunna vara vegan så länge som möjligt, förhoppningsvis resten av ditt liv. Och då kan det vara, då tycker jag att det är okej att du någon gång i månaden unnar dig själv att göra det där som du vill göra. Så att det inte känns som ett tvång utan som någonting du verkligen vill och känns värt för dig. Men det beror lite på vad man själv tycker. Det finns de som hellre kör aldrig fuskar och så. Men jag tycker inte att man ska känna sig dålig eller som en dålig människa eller vegan bara för att du åt ost en gång för en månad sedan. Utan du gör så himla mycket bara av att vara vegan till vardags så att du anar inte. Så att man ska inte vara för hård mot sig själv heller. Det är viktigt att komma ihåg, tycker jag. Så, men det var alla mina tips. Som sagt, behöver ni recept eller har ni frågor så är det bara att kommentera eller mejla mig. Annars så ses vi om en vecka igen. Och jag hoppas såklart att ni får det jättebra tills dess. Vi hörs då helt enkelt. Hej då!